Men kör. Nu är vi inte inne på den världen vi brukar vara inne på, utan vi är inne på en server. Och det är inte vilken server som helst, utan det är äta.oc.tc. Det är en bra kickserver, eller vad man ska säga. Man får i alla fall döda och slåss här på den här servern. Vilket är väldigt bra, och man får ta sönder, men inte i baser och sånt där. En oändlighetsbil. Det vet vi. Vi vill bara köra igång. Och vi är inte själva, utan Simonhoj här igen. Vi har spelat in här lite på rad. Så vi hann med i rätt många avsnitt nu. Men sen kommer jag vara med många andra. Och sådär. Så. Så är det. Ska springa lite. Man bara springer folkens. Alltså man springer inte upp. Så. Jag har ingen hacka. Jag kan inte hacka sten. Jag har ett stensvärd. Som jag kan slåss med. Kolla, det är... Jag ska kolla vilken lag jag är. Jag är i... Jag vet inte riktigt. I alla fall... de röda leder ser ni här borta. Ser ni... Där ser ni. Nu blir jag slå. Okej, nu vet jag. Okej. Jag dog där. Som ni såg. Jag ska vara försiktig. Kanske klättra upp här. Ja. Så är det. Kan man göra så där? Det är coolt. Tycker jag. Och lägga på så där. Ska jag göra på någon av mina vägar. Tror jag kan hoppa härifrån. Upp dit. Nej, det kommer jag aldrig. Nej. Nu tappade jag. Jag ska spränga upp mig själv. Självmordsbombare. Gick det inte lägga ut? Konstigt. Här då. För du måste vara försiktig. Jag vill då. Tycker ni jag ska dö, så får ni gärna kommentera. Tycker jag i alla fall. Jag ska komma upp där. Jag ska försöka. Det är det tomt. Kan man komma över? Simon, vet du hur man kan komma upp? Tror du? Det går inte att komma upp här. Det blir slagen. Ja, där dog ni, som ni såg. Där dog jag, nu. Och grafikbugg. Ska skjuta mig. Varför går det inte att bomba? Vi ska göra det. Så sent väl. Okej. Så ska jag döda dig. Nu slagen. Vi ska få... Din dumme. Han sprang hit. Vad är den där blå? Mamman. Och kolla, blå leder med, eller röda leder med 102,78. Bra. Gå över. På stegen. Vi kommer över till det där fina tornet. Det går inte, det buggar typ här uppe. Man måste trycka in, det kommer in, det är... Vi måste hitta någon annan väg, alltså.
kom upp här. Japp. Vatten här nu. Yeah. Oh, någon har dött. Du kan ta hans saker. Du får dubbelt så mycket. Jaha, det slutar nu. Det är så här så det som det kan ta slut. Då måste man skriva joj. Ja, det var allt för mig. Hej då. Säg hej då, Simon. Hej då.